Det är typ precis efter midnatt och jag är nu hemma hos mig i Stockholm. I morgon mitti så ska jag åka till Halmstad med tåget. Så ska jag träffa min familj, men mamma vet ingenting. Så jag har spontant planerat en resa, en tågbiljett, och köpt tågbiljett ner och hem. Så jag kontaktade pappa och så här, vi snackade om det och bara så här, ah, men vi kommer på något kul. Så imorgon, så när jag kommer till Halmstad, så kommer vi på något sätt överraska mamma. Och det ska bli kul, för att hon är väldigt rolig att överraska. Hon blir väldigt glad och jag kommer såklart bli väldigt glad. Jag gillar att överraska. Tur att min familj också gillar överraskningar. Så imorgon gäller det. Men nu måste jag sova och så få en relativt god nattsömn. Och imorgon vid 6:30 typ, så är det upp och iväg till tåget. Ses! Nu är jag framme i Helsingborg. Jag åkte i morse från Stockholm till Helsingborg. Och nu ska jag ta ett kort tåg från Helsingborg till Halmstad. Och överraska mamma, och jag och pappa har haft kontakt fram och tillbaka hela förmiddagen. Hur vi kan göra det här bäst. Och förhoppningsvis har vi en bra plan hur vi kan göra. Få ut henne ur huset, vilket är lite svårt. Hon har annan bokning typ precis efter att jag ska komma dit. Så vi får se hur det blir. Jag sa det till pappa att du kanske får behöva göra henne lite irriterad, men hon kommer fatta efteråt i så fall, och då blir det värt det. Det här kommer nog bli en succé. Jag tror att hon kommer bli jätteglad, jätteöverraskad. Och det ska bli så kul att träffa min familj. Så stay tuned. Vad vill du? Tjing. Okej, mamma vill inte följa med ut. Nej, alltså, hon vill inte, hon blir nästan inte arg. Yes, det var det som var risken. Men i alla fall, nu får vi hade hon inte haft massagen så hade det varit. Nej, hon har två massagekunder som ska komma. Men när vi kommer hem där, jag tänker typ om hon är fortfarande uppe, så överraskar vi att jag står i köket. Och om hon är där nere så får vi bara ja. Tjena! Eller så bara knatar du upp liksom, då tog hon jag ju. Jo, ja precis, men jag vill ju att du ska filma också. Jaha, ja ja. På ditt håll. Ja, ja. Ska jag göra mitt bästa. Ja, tack. Let's go. Let's go. Jag vet inte var hon är någonstans. Nej. Nu springer vi. Lite söndagsmys. Ja, jätte. Okay. Ja, nu är vi här och du är här. Hur kändes det?
Vad tänkte du? Nej, men jag trodde ju inte att jag skulle få se dig förrän till jul. Jag har ju gått och sagt till alla. Nej, jag har inte ens yttrat det att jag bara skulle komma hem till jul. Vi har inte ens pratat om när jag skulle komma hem nästa gång. Nej, men jag visste inte när vi hade vägarna förbi. Nej. Och dina trakter. Och jag ville inte lägga pressen på dig. Nej. Att du skulle komma hem. Nej. Så jag tänkte, omelett med svampbestuvning, köttbullar, prinskorv. Det är väl ungefär det, den bilden. Och så du då, som jag tänkte. Vad kul, det blev så lyckat. Det var bara spontant att jag skulle åka ner. Men jag fick idén direkt att jag ville överraska dig. Så härligt att du blev så himla överraskad. Ja, det var helt magiskt. Alltså, jag fattar inte. Jag kan fortfarande inte fasta att du är hemma. Nej, det var ju grejen. Tanken var att du skulle komma till... Alltså, du och pappa skulle vara på ett ärende. Och så skulle jag bara dyka upp någonstans. Eller vi skulle äta lunch i stan och så skulle jag vara där. Och sen när du inte ville åka hemifrån, pappa var här. Hon vill inte åka, hon vill inte lämna hemma. Vi bara, okej då, men får vi lösa det på annat sätt. Men det här blev ju perfekt. Jag hade ju bokningar. Och jag menar, jag var lite stressad. Ja. Och jag är så glad. Och den här tösen är bland det bästa jag vet. Ja, det är det bästa jag vet. Och nu i kväll ska vi åka iväg på en annan rolig grej. Ja, jag vet inte heller vad det är. Nej. Men det är bara roligt, det är kul, det är mysigt. Det kommer bli mysigt. Lyckad överraskning, jag och pappa lyckades med det galant och mamma blev superglad att jag kom hit. Surprise! Och jag var jätteglad att få komma hit. Så nu efter har det gått ett par dagar, vi har haft jättemysigt och haft riktig familjetid, riktig kvalitetstid. Så tack så jättemycket för att ni har tittat på den här videon, jag hoppas att ni tyckte om den. Ge en tummen upp om ni vill, dela gärna och tills nästa gång, stay fabulous! Whoa!